Copy that. Fredrik, NA-schakt. Jenny, NA-schakt. Och det här är vår nya bil som vi har byggt på i snart 2 år och nu är redo att visas upp. Vi har byggt en Scania T-bil ombyggd nere i Holland. Det är en 770 som vi har mixtrat med. Det börjar som ett 20-årsprojekt för att vi firar 20 år på företaget. Och då ville vi göra en T-bil. Vi la designen efter hytten och färgerna i våra färger som vi har fått med oss sedan tidigt 50-tal. Då min mans farfar och morfar startade. Och morfar nere i Kungsbacka hade rött, svart och silver. Och sedan dess så är den färgen kvar. Vi har lagt en röd candy på hela bilen. På en svart botten. Och när jag började med designen på hytten så hade jag några krav. Jag vill följa linjer på hytten. Jag vill att det ska vara en ganska lugn bil. Men det ändå ska hända mycket. Jag vill ha de mörka lamporna, en mörk design. Och så hittade vi lamporna från Strands. Och då valde jag att plocka upp det mönstret som är i P-ljuset i lackeringen. Så det är med både på sidor, på speglar, nere på kofångarhörnan. Hela inredningen är sydd efter Strands mönster som jag har fått låna. Och eftersom vi behöver ett namn på bilen så blev det till slut King and Queen. Eftersom jag och min man startade bolaget 2003. I speglarna här då så ligger ju Strands mönster och så ligger det ju ner här då i samma. Så har vi ju King-gripen på sidan och även vattenstämplat in i lacken. Så här ligger en jättestor grip också och den är svår att få fram i detta ljuset. Men det ligger en stor vattenstämpel här. Så det här är King-sidan. Inuti så står det King i hytten uppe i taket på denna sidan och Queen på den andra. När vi kom så här långt så har jag fått slåss med han som hjälpte mig att designa bilen. Han hjälper ju till och ritar på datorn. Och jag ville ha 2 gripar som hånglade. Och det har han sagt blankt nej till. Han har in sitt veto. Men griparna sitter där idag. Så att jag vann. Och jag tycker det är gulligt att näbbarna och tungorna faktiskt nästan bildar ett hjärta. Jag har till och med fått okej från Scania idag med griparna. Att om någon klagar så ska jag bara säga att det här var väldigt modernt. Och sen har vi beställt alla lampor i stort sett från Strands. Sidomarkeringar, snorklar, extra ljus, ja. E-ljus, rubbet egentligen. Det är från Strands. Och det är ju den Dark Edition rakt igenom. Så vi får ner det mörka i belysningen också. Vi vill ha mycket ljus men det får ändå inte vara rörigt. Vi har hållit på väldigt mycket med sidomarkeringarna för att följa linjerna på bilen. Vi har satt upp lasrar och vi har tejpat mängder av mönster för att få det att stämma med nederkant och ovankant. Jag är väldigt noga med att avstånd mellan alla lampor ska stämma. Så att här får det sitta lite varannan och så blir det inte lika många lampor upp till, men det stämmer. Så i de delarna jag är väldigt petig. Det roligaste med att stå så här och visa upp bilen det är att höra vad alla tycker om den. Jag har hört allt ifrån en kille på 6 år som gick förbi bilen igår och sa det här var sexigt till några ungdomar som inte alls förstod varför den hade nos och varför den var så konstigt byggd. Till att alla i äldre generationer tycker det är helt fantastiskt bygge och att hon är otroligt vacker. Och det värmer när man har lagt så mycket tid och energi på det. Vi har ju Strands grejer på alla våra grävmaskiner i stort sett. Vi har väldigt mycket lampor på dem också och vi gillar det här. Det ska synas och det ska vara snyggt. Killarna ska ha bra ljus när de jobbar oavsett årstid. Sen är det viktigt att det fungerar också och att det är bra hjälp om det skulle vara någonting som krånglar. Det har aldrig varit några bekymmer egentligen. Det är bara fixat. Tack så mycket. Hej då. Tack, hej.